till den 24:e dagen här på årets julkalender. Idag så har jag med mig som en liten medhjälpare, eller tomtenisse, Anders. Hallå i julstugorna. Hej! Idag ska vi ha som en liten rittävling där ni kan tävla mot mig och Anders kommer vara domare. Så det man ska göra är att man inte får kolla där man ritar, så därför ska jag sätta på mig den här ögonbindeln. Och sen ska Anders säga vad vi ska rita. Och sen ska jag då försöka rita det på det här pappret. Och sen ska vi gå igenom hur det där blev. Och då kan man få lite olika poäng beroende på vad man har ritat. Och det vi ska rita är någonting julrelaterat. Men annars vet jag inte riktigt. Så att vi börjar väl direkt. Och Anders är ju lite förkyld, så vi får väl klippa bort när du hostar för mycket. Okej, är du beredd då? Ja. Men då får du börja med att rita upp jultomtens släde. Ungefär på mitten av pappret. På mitten? Släde alltså? Ja, själva släde som man åker runt i. Man delar ut alla julklappar. Okej. Då gör jag som en liten... Det är väl som medar så. Och så... Som en stol där kan sitta. Så. Ja, nu tror jag att jag har gjort som en... Alltså, min spark. Spark. Ja, det är helt okej. Ja. Så, men då ska du... På vänster sida av släden ska du nu rita en julgran. Okej. Så den ska ju liksom stå lite på sidan om släden. Den ska stå framför släden blir det då. Ja, men på sidan om släden, alltså vänster om släden. Ja, vänster om släden. Ja. Okej. Okay. Så nu försöker jag passa in det. En julgran. Ja. Så, en liten stav. Ja. Och det snör också ute, så att du får gärna måla lite snöflingor. Yes. Ska vi se vart pappret börjar där. Det ska ju då vara lite mer uppe i taket här. Ja, precis. Så lite... Ja, så. Jag tycker det där att julgranen ser lite, liksom, lite tråkig ut. Så måla gärna i lite dekorationer och lite julkulor och lite vad du vill helt enkelt. Aha. Oj, men jag vet ju inte riktigt vart jag har ritat julgranen. Nej, men det kanske du borde ha tänkt på. Okej, okay. Ja, kanske här då gissar jag. Vad sa du, lite dekorationer? Ja. Jag gör som en liten julkula där, och sen en julkula där. Jag gör ganska många så kanske någon kan hamna på granen. Ja. Och sen lite nära tråd. Och en stjärna. Där gör jag. Ja. Ja, det ska bli kul sen när du får se hur det ser ut. Ja, jag tror det kommer bli väldigt bra. Jag känner jag har högt förtroende. Och det är något som saknas där i släden, så jag tycker du ska rita dit en liten jultomt också. Oj, nu vet jag inte vart jag har gjort släden heller. Okej, jag ritar han. Oj, det var jag gjorde ju släden i mitten, så jag borde ha gjort den typ där. Så jag ritar en jultomte alltså. Ja. Så, jag gör som en streckgubbe, det känns lättast. Ja. Och en tomteluva. Mm, det är väl passande. Så. Vi behöver ha lite presenter i släden också. Ja. Ja. Så det får också rita till. Oj, lite paket. Okej, det ska väl ligga här bak då på släden med där tror jag. Så. Jag gör ganska många paket så kanske något hamnar i släden. Ja, nu är jag klar med paketen. Ja, och sen så vill vi också ha en liten sån här bjällra på släden. En liten, jag vet inte vad man ska kalla det, bjällra eller någon form av ringklocka. Okej. Jag ritar den då här med det tomten är. Så. Jultomten är ute och delar ut de här presenterna på natten såklart. Ja. Så att man inte ska upptäcka. Så måla gärna dit någon liten fin måne. Oj, jaha, en måne. Ja, okej, jag förstår. Ja. Uppe i himlen då. Uppe i himlen, ja. Vart är pappret? Jag ritar den där. Jag gör en halv måne. Ja, då har vi gått igenom alla punkter. Ja. Så jag vet inte, är det något du vill så här... Är det något du känner på dig blev lite dåligt som du vill försöka korrigera så här i efterhand eller? Kanske paketen? Ja. Jag ritade dit några extra paket. Ja, de skulle ju vara då i släden. I släden. Ja. Oj, nu hamnar jag nog utanför pappret. Ja, jag ger upp nu. Så. Ja, så att om du känner dig nöjd så... Kan jag kolla då? Så kan du ju kolla. Oj, vad fult. Jag tyckte det gick ju bra ifrån början med släden och julgranen tycker jag. Men sen när du skulle rita dit paketen så blev det lite snett. Oj, ja. Det blev ju lite utanför.
pappret. Oj, kommer den här pennan gå bort från mitt skrivbord? Panik! Då räknar vi väl ihop poängen nu då, får se hur det har gått. Ja. Hur ska jag göra det? Ska jag skriva upp mina poäng? Eller håller du koll på poängen? Jag kan hålla koll. Ja. Så det är lite olika poäng nu beroende på vad det var för utmaning då. Okej. Okay. Så då första var ju då att du skulle rita den här själva släden. Ja. I mitten av pappret och det gav då max 10 poäng. Vadå max 10 poäng? Eller ja, du får ju 10 poäng om du har ritat den i mitten. Menar du att du får 0 om den inte är i mitten? Ja, eller menar du om den är halvt i mitten får jag 5 eller? Nej, okej, okay, vi kör 0 eller fullt då. Ja. Så jag får alltså 10 poäng nu då för att släden är i mitten. Ja, ja. Precis. Och sen då kunde du få 10 poäng om julgranen var vänster om släden. Jag tycker det känns som att julgranen nästan lite står i släden. Ja, det gör den faktiskt. Så där får, tycker jag 0 poäng. 0 poäng, ja, ja. Okej. Okay. Och sen så får du 15 poäng om du har ritat mer än 3 snöflingor. Det har jag gjort, för jag har ritat 5. Ja, så ja. Då får du ju 15. Så får du 25 poäng om du hade ritat en julstjärna i toppen av julgranen. Det har jag gjort. Ja. Eller ja, den sitter nästan på ju. Ja, det måste vara i toppen, eller? Ja, det står ju i toppen, så jag vet inte. Ah, ja, jag får väl ingen du poäng. Du får ingen poäng, nej. Tycker jag. Sen får du 20 poäng om du har 2 eller fler dekorationer på julgranen. Ja, just det. Jag har faktiskt för 3 hamnade på, ja, och resten hamnar utanför. Ja, så då får du 20 poäng. 20 poäng, ja. Då kan du få 20 poäng om jultomten sitter i släden. Ja, nej, det gör den inte för han är under släden tyvärr. Ja, då får du inga poäng. Nej. Du får 20 poäng om 3 av dina paket är i släden. Ja, nej, alla är utanför. Ja. Så då får du ingen poäng heller. Nej. Du får 15 poäng om du har ritat mer än 2 stycken såna bjällror. Jag har bara ritat en bjällra där. Ja, har ritat en bjällra. Ja. Annars skulle kunna ha ritat fler. Ja, det kanske, jag kanske var lite otydlig. Ja, det tycker jag det var faktiskt. 10 poäng om du har ritat en huvudbonad, alltså en hatt eller en mössa på jultomten. Det har jag gjort, fast den hamnade utanför jultomten. Ja, men då tycker jag inte att du får någon poäng. Nej, för den är ju där och ja. Tomten är okej. Okay, nej. Du får 10 poäng om du har ritat skägg på jultomten. Nej. Du får 20 poäng om du har ritat månen på höger sida av pappret. Det har jag. Ja, då får du 20 då. Ja. Och hur mycket blir det här totalt nu då? Då har vi gått igenom alla, då ska vi se, då ska jag då försöka kalkylera här. Så jag tyst några sekunder. Lycka till. Ja. 65 poäng. 65? Räknar jag det till. Ja, det var ganska bra ändå väl. Mm, ja, men det var väl helt okej. Ja, tack. Jag tycker att du var lite sträng med stjärnan där och tomteluvan. Ja. Så nu är väl vi klara med den här lilla jultävlingen och jag fick alltså 65 poäng. Och du kan jättegärna berätta nere bland kommentarerna hur många poäng du fick om du också försöker göra det här. Och nu ska jag ta lite julledigt och så ses vi igen på fredag som vanligt 6 på morgonen. Och jag kan faktiskt säga då att jag ska göra en väldigt konstig sten. Så att det får ni inte missa. Så jag hoppas att ni får en jättefin julafton och ett väldigt fint jullov och så ses vi igen på fredag. Hej då! Hej då, god jul! God jul!